jävla fjolsträngad ukulele med modiska morrhår som hoppar omkring här i sig. Men vad fan? Ja, men titta tomten, Bjarne! Ge fan i min uttittningssten, tomtejävel! Men du kan väl inte skjuta tomten, Bjarne? Det kan jag väl, han tog ju min uttittningssten. Ja, men du kommer inte få några julklappar vid julafton, Bjarne, om du skjuter tomten, eller? Nej, då blir du utan julklappar då. Ja, vad skulle du säga åt mig att skjuta tomten för då? Jag har inte sagt det eller? Jo, jag hörde dig. Jag är klart och tydligt att du sa det nyss. Skjut tomten där på sten, tyckte jag du sa. Du får väl prata för fan ur skänken så att man hör vad du säger. Fan, ja, kan... nu blir du utan julklappar, ser du. Bjarne! Jajamän, nu har jag blivit klar med våran film. Carl Bjarne och Ångenjöt, en helt fantastisk upplevelse. Skitbra. Ja, 150 kronor för årets bästa julklapp då. Köp ni för fan, annars kommer jag skjuta er. Eller kan man säga så? Ja, det kan man väl.